Morris Molin på iskallt uppdrag. Den här boken handlar om Morris som går på högstadiet. Han har lyckats ha sönder sitt mobilskal igen. Och den här gången så har mamma och pappa tröttnat på att betala det här åt honom. Och han har skaffat sig ett extrajobb. Men på väg till extrajobbet så kör han på en katt. När han kommer fram till prästgården där han har sökt extrajobb så ser han att inne i hallen så finns ett fotografi på den här katten. Och han vet inte alls vad han ska göra. Men han vet att han kan inte låta katten ligga kvar. Så på vägen hem stannar han till med cykeln, tar upp katten och stoppar ner den i ryggsäcken. Och när han kommer hem så lägger han den allra längst in i frysen.